inte se någon i staden. Jag vet inte riktigt vad jag vill göra. Det ser ut som att det är någon där nere. Jag kan inte se vem det är riktigt. Det är någonting som... Det är någon... Jag ser att det rör sig där borta. Vänta. Är inte den där? Som går där nere. Okej, så det är ändå folk som bor i den här byn. Men vad är det för någonting där borta? Frågan är bara... Hur ska jag ha för... Jag menar, okej. Vi måste fundera lite olika scenarier här. Antingen så är detta mitt folk som har dragit hit för att bygga en ny by. För att de lyckades överleva sprängningen. Och de lyckades fly från Kanto och Spraine. Och så byggde de en ny by här. Eller så är det en gammal by som ägs av ett annat folk som har fångat mina liksom vänner. Man lyckas fånga mina vänner och så är de fånga här inne. Eller så är det bara en by och ingen är här som jag känner. Så frågan är, hur ska jag ha för attityd när jag går in där? Väldigt krånglig väg. Rida. Väldigt trygg väg. Fast när jag är en grop också. Det är någon som springer där borta. Kom. Ingen av dem har tog vägen någonstans. Du har sagt min vet. Jag har inte tagit vet. Och jag tänker inte göra någonting. Borgmästare, jag tycker att det är korrupt. Vad? Är det korrupt? Vem är du? Jag ska berätta från första början. Det är du. Jag ska berätta. Aha. Kan ni rota i Sprains? Vem är det här för gosse? Kan ni kolla vad en häst med sig? Och det är så det började. För ja, att... han hade sina anledningar. Men det är... Jag gillar kläderna ändå. Första argumentet. Eller, jag tror att han som äger det där övergivna huset är... Men det... Va? Det är ju jag. Är det någon som bor i bilen? Men den släpper ut mig. Vem fan är det här? Är det du som hämtade en häst eller någonting? Det är ju jag, kraften. Är det han? Är det här nej, han pubba? Nej, det pubba, är vad du med? Nej, det är inte han, nej. Men, vem är det här då? Ingen aning. Känner ni han? Lost ut. Nej, det är du. Ingen aning. Det är ni. Känner inte en hästen heller. Vänta. Känner du till musen? Vad fan är du? Jag känner de här. Känner du musen? Vadå känner du? Musen. Vadå, vad känner du oss ifrån? Va? What? Men ni får mig. Alltså kolla, den här snubben fattar det. Han säger att jag inte är en muskanto.
Du är ju en mus. En hamster. Jag gillar den här snubben redan alltså. Vad fan gör du här? Eller vad? Jag har letat efter hur länge som helst. Va? Vänta, vet du någonting från vårat past? Ja, ni har bott med mig länge. Ni räddade mig från en by. Jag har då aldrig bott med dig. Jag känner inga kolla, vad du drömmer om på nätterna, det är din ensak alltså, men nej. Vi har ju för fan precis kommit här, vad då känner oss? Ja, eller hur? Jag har inte sett dig på hela dagen, vem är du? Jag föddes precis. Och så bara säger du att jag har känt mer än mitt liv. Jag behöver inte veta det där. Men kom inte ihåg, ni bodde i samma by som mig. Och den sprängdes av... Vänta, ni två. Vänta. Wow! Jag är borgmästare i den här staden, så du menar alltså att min sheriff och guldlock sprängde upp. Hur för fan är sheriff? Jag är du! Jag är lagens på man, fantasier. Liksom. Ja. Alltså, vad alltså... Du, kolla här. Du, Kraft, följ med mig här, va? Vi fixar lite vatten åt dig, va? Jag tror du har... Ska vi ha stadsmöter? Jag tror fan du blir galna i den här värmen. Jag tror jag menar, kallat det stadsmöte eller någonting. Alltså gör det bara. Och du ser lite uttorkad ut faktiskt. Den här snubben är ju helt jävla bananas. Så, du kan få rent vatten. Jag har rest hur långt som helst och kommer inte ens ihåg mig. Och du har en häst. Alltså kolla här. Vad har du letat efter oss? Vad ska du ha för nästen? Ja, alltså jag tänker så här liksom. Ja, men om vi bor tillsammans. Ja, varför hittar den här byn oss liksom i en skog då? Det make inte sense, den hör inte ihop. Vänta, dumpar du oss i skogen? Jag har inte dumpat du som dumpar oss i skogen? Jag har inte dumpat. De här två kriminella låste in mig och tänkte... Kriminella? Jag är sheriff, så har vi sagt tusen gånger. Hej, backa. Hur många gånger ska vi behöva berätta att jag är sheriff? Jag är borgmästarens högra hand, liksom. Du har varit polis en gång innan och det gick inte så bra. Hej! Backa. Backa. Men får alltså, de här två har bara gjort gott för den här staden. Ja. Alltså, nu sitter du och anklagar dem för att de ska vara kriminella. Sprain rånar ju oss. Okej, Sprain rånar sig jävla bra. Men Kanto i alla fall. Jag är inte min. Äntligen någonting som låter normalt. Men jag vill... Vilka är ni då? Ja, det är många ansikten. Ja, tjena Kanto, jag vet vem du är. Va? Tjena, vi har aldrig träffats förut. Jag är Goalkiva. Det här är Kanto. Han är cool och grejer. Ja. Jag heter Matt. Borgmästarens högra hand, by the way. Jag är Kia och jag kan ge dig lite mera. Jag är Hibs. Det känner jag inte. Jag är borgmästaren. Det är klart att borgmästaren är den med långa hatten. Du, Kraftan. Jag kan ta den här hästen, va? Ja, tack så mycket. Tycker inte du. Oj, från min häst. Vad händer med hästar i denna by? Nej, fan bort från min häst. Av från min häst. Har vi en duell? Duell om hästen. Jag åker på din sida. Den här Kraften, han verkar ju helt galen. Alltså, borde vi sätta in den liksom... Någonstans. Ja, det är fan. Ja, men jag tror bara att han dricker lite vatten. Häng med mig. Häng med mig här. Han har bara hallucinerat. Varför ska jag hänga med dig? Ja. För att du ska in i fängelset. Du är sjuk. Varför ska han in i fängelset? Han har ju hallucinerat. Jag visste inte att vi hade ett fängelse. Bort med Kraften! Ja, det var inte alls borgmästaren. Men han är inte den här killen som har satt mig i fängelse förut. Vad är det då? Ja. Det är det här ett fängelse? Hej, Kanto. Ja, tydligen. Kommer du honom att släppa repet om den här hästen också? Jag fick ett stort... Ja, släpp repet om hästet. Ja, måste han komma nära. Ta inte hästen. Okej, gött. Ta hand om hästen! Men vänta, snudde jag åt hästen nu. Vem är du egentligen? Konfiskera den. Vart kommer du från det?
Jag har sagt det, jag är kraftan. Ni vet om jag är. Jag får inget aning. Jag har aldrig att ha som kraftan. Så vänta, du känner oss? Nej, det känner jag inte. Nej. Han är ju borgmästare. Du känner inte. Om du känner någon, om du känner någon av oss, så borde du känna till borgmästaren. Ja. Ja, men han är viktig. Han är lite suspekt, den här typen alltså. Han fanns inte. Ja. Är smart. Han fanns inte i gamla byn i alla fall. Så som jag kommer ihåg. Vänta, gammal bil. Vänta, vilken gammal bil är du pratar om? Ja, vilken gammal by? Vad är det jag har gjort tidigare då? Jag har bott i en by förut med de flesta här. Du hade en potatisrestaurang. Kanto var kriminell. Kriminell skulle jag ha. Jag skulle ha en potatisrestaurang. Jag håller ju en restaurang här. Du måste sätta på skylten bara. Och så liksom. Okay. Ja. Jag säger ju för fan biff. Han vill komma i våran business. Du är Kia. Du har jag visste det. Jag visste det. Jag är Kia. Ja, men vad? Var du osäker på sin identitet eller? Matte, kom inte på mig. Nej, men du. Hur kan du mitt namn? Matte, jag tror han hörde och säga dig. Jag har ditt namn ovanför livet. Wait, jag har redan introducerat dig. Lind. Vänta, är det någon vi inte har sagt namn på innan? Du gjorde ju TNT-traps över hela staden för att skydda mot de kriminella. Nej, det låter inte som Lind. Jag har inte ens ett enda krut på mig. Lind är minor. Vad ska jag göra uppe på ytan? Alltså, ja, och vem fan hade ens varit dum nog TNT-bomber mitt i stan? Alltså. Ja. Det känns bara så dumt. Och det är men någon man hade varit dum i huvudet då. Ja, då hade man ju riskerat att dö. Vi tar ju hand om varandra här. Ja. Vi skulle inte spränga vår slag. Vänta, hade du rånat mig? Jag har inte rånat dig. Ah, okej, men jag håller inte koll på alla som har rånat mig. Vadå, har ni blivit rånade? Ja, flera gånger. Tydligen. Va? Flera gånger? Va? Det är ingen som rapporterar något. Nej, det var innan det fanns en sheriff som rånade oss första gången. Va? Han gav ett guldbytt. Men jag tänker, vi tar det senare. Vi har lite viktiga saker att hand. Typ vem den här snubben egentligen är. Kan du inte bara säga vem det är egentligen? Jag har sagt, jag är kraften. Ja, men vart är du sådana? Jag kommer från en by långt härifrån. Först och främst kommer jag från en annan by som blev... Hej, vad heter byer? Alltså, du. Alltså, jag får panik. Kraftan, vad heter byn du kommer ifrån? Vilken av dem? Jag bodde i två byer. Men är det den som vi bodde alla i? Vi bor här i den här byn. Ja, men jag känner att jag tappar hela min hjärna av att lyssna på honom så jag går. Ja. Nej. Säg namnet på båda byar och bott i. Den vi bodde alla i hade olika namn. Det var Biftopia och sen var det Korruptopia. Biftopia! Nej! Men det hade ju passat dig att gå på, liksom. Det hade ju passat dig att sälja biffa. Ja, men alltså man måste ju vara IQ-befriad alltså, om man skriver något sånt. Alltså om man döper en stad till något sånt, liksom. Skämtar ni? Ja. Alltså du måste bara heatstroke eller någonting alltså. Ska vi ge lite vatten till han då? Ja, vi dränker honom. Nej. Nej, vatten. Jag har dricks vatten. Jag vet inte, har staden tillräckligt med resurser för att livnära en till person? Alltså, med att vi ska begrava här. Inte just nu, men kanske i framtiden. Alltså, jag tänker så här va. Det fanns ju så här spindelgrotta typ. Jag tänker vi kan skicka in honom där. Så ser vi hur det kommer ut. Han kan det är så här, ni har gjort det förut. Det är så här. Vad har vi gjort? När ni räddade mig första gången så skickade ni in mig i piratön. Så att jag sprang in först bland alla pirater. Kommer ni inte ihåg det? Pirater? Pirater, va? Vad det finns inte sådana pirater en pil? Här. Jag tycker det saknas folk som från gamla byn. Ja, jag tycker att du verkar helt putsväck. Yes. Ja, exakt. Om vi nu var ens från samma by, varför skulle vi vara här och du inte vara här? Ja. Men, okay. Krafta, ska vi säga en deal? Mm-hmm.
Vi skickar in dig i spindelgrottan liksom. Och ja, överlever du i kanske 5 minuter inne så kan du väl få lite mat liksom. Mm. Ah, oh, shit. Jag har revolver. Och du blir frisläppt. Alla revolver. Varför kan ni inte säga det? Vi närmar oss. Är det guldmeloner? Det har vi. Jag heter den där grisen. Men lite eftertanke så är jag ganska nöjd att jag sitter här. Jag vet inte vad vi är. Fånge. Hur mår du bara mest här? Va? Känner inte jag vet inte. Jag sitter fast i en vägg samtidigt. Nej. Ja, jag sitter också fast i en vägg samtidigt. Det var du som hämtade hästen. Nej. Jag är trött på att lyssna på honom igår. Vänta, är detta han som jag har skickat hit en snubbe för att döda oss? Vilken snubbe var det det var? Han som sitter i fängslan, vad heter han? Kräftan? Jag vet inte ens vem du är. Han kanske är för att döda oss, ja. Jag säger inte mycket. Dör ni, Kräftan? Vi dör här inne. Men sluta dö, lev istället. Om den dör där. Varför har jag en hatt genom väggen? Hjälp! det är borgmästaren. Ja, nej. Nej. Min tid är snart inne. Min tid är snart inne också. Fast vi vet att borgmästaren kommer dö typ 3 sekunder efter. Jag med. Vad gör vi åt det där under tomten? Vänta, du vill inte veta vad som hände där. Ja, nej, men då går vi härifrån. Va, en till dog? Tomsen! Jag vet inte vem du är, men här har du i alla fall tills du går in bland spindlarna. Ja, tack. Om du överlever så är du ute ur cellen. Varför döda? Vi har tyvärr ingen mat att ge dig som jag var första dealen, men du får gå fri i alla fall. Okay. Vänta, jag håller lite här. Chilla här. Du har maten. Vafan, du ska inte ge dig direkt, vafan! Jag är inte direkt. Vänta, ge tillbaka dig. Ja, bra. Okej. Okay. Hello? Är du redo? Var är min häst? Var har ni lagt min häst? Akta! Nej, du får tillbaka den sen. Hör Kräftan, okay. Om du verkligen är ditt riktiga namn. Kom här nu. Ja, jag säger Kräftan, rym inte nu. Jag har min pistol på dig. Jag har också en pistol och jag vågar använda den. Ja, men vågar pistolen den är laddad. Nej, jag vågar egentligen inte använda den, men det låter lite coolare. Jag vet inte, vi får typ... Ja, så. Oh, shit. Jag var bra på parkour. Jag går inte där. Du ska gå in där, Kräftan, och överleva i 5 minuter. Du ska överleva i 5 minuter i en grotta där det står varning, inte en steg längre. Du kommer dö. Lycka till, ha det bra. Lycka till, Kräftan. Går åt andra hållet så har vi pistolen, bara så att du kommer ihåg. Ja, men vem är det som hämtar mig då? Nej, du får ju liksom lyckas komma ut själv. Du ska få för det. Det kommer gå jättebra. Ja, det är Kräftan. Du kommer dö. Tack så mycket. Ska jag någonstans? Vi får kolla på lite på så vi kanske vet vad som har hänt med de andra två personerna. Oh shit, han blir attackerad och spillar. Oh shit. Oh shit. Vad fan, du kan ju ta kaffe nu. Det är ju intens där. Oh shit. Jag har inte ens gått 1 minut. Vänder du nu? Är det okej? Okay? Pust. Vänta, vi får titta in lite. Var det bra? Åh, en väckte mig. Åh. Han går in nu. Han går in. Jag ser ingenting. Jag ser. Hur kan han se någonting där inne alltså? Jag ser han inte längre. Han har gått in djupt. In. Ja.
Åh nej, jag hoppar. Oj, det skjuter oss! Jag skjuter! Skott! Här kommer han, Åh, jag visste att han var en spion alltså! Vad, dog han? Han dog! Ah, shit, han rymmer! Spring! Spring! Wow! Hjälp mig! Vart är han? Döda den där kanske. Hjälp mig! Han ligger här. Jag vill inte gå nära där. Vart är han? Hjälp mig! Här är han. Han ligger där. Oh shit, han ligger där. Han ligger där nere. Hjälp mig! Okej. Tyvärr, vi har inte den tekniken. You can do it! Vi har tyvärr inte den tekniken än. You can do it! Vi har inte lärt oss att göra bandagen. Men va? Har ni satt honom där? Jag vill se om jag klarar av 5 minuter. Jag skulle inte tro det i det här läget, men... Jag kan bara tänka mig hur sjuk den här grottan är. För han var downad så fort han gick in i... Ska du inte hjälpa mig? Han offrade sig till gudarna. Ja, måste man gå in ju. Hejdå! Ja, det är lite läskigt att gå in faktiskt. Ja. Jag hoppas du hallucinerar färdigt sen. Så jag red så långt bara för att du ska få se mig dö? Akta sheriffen alltså, det är farligt där. Men det står att ett steg längre så kommer man dö. Så vi kan gå in. Ja, tack, men jag blev ganska hotad om att få gå in. Ja, det kan inte direkt vara smart om man springer in sådär alltså. Ja, du får man måste ju ha en plan. Hela skyltar och... Ingen ska hjälpa mig. Ja, tänk att det står en skylt där till och med alltså. Hey guys, hur var det med det där kaffet alltså? Just det, kaffe var det. Jag vill ha mitt hus och nu ska jag gå. Vi drar. Jag vill ha mat. Jag ska ha mitt hus. Varför är ingen som kommer ihåg mig?